Lite latin ska det bli nu. En dans som heter Blame It On The Bossa Nova. Nej, dansen heter bara Bossa Nova. Men låten heter Blame It On The Bossa Nova. En dans på 6. Det är 4 steg. 8 stycken 8 är 64. Eller var i alla fall på den tiden jag gick i skolan. Bossa Nova, lite det här samma sak som med de andra latindanserna. Trampa 3 steg, gör något annat. Trampa 3 steg till, gör något annat. Ja, ju säga allt eftersom. Dansen börjar på vänster fot, jag tyngde på höger. Första 8. 3 steg åt sidan, touch, 3 steg tillbaka, kick. Så vi gör 1, 2, 3, touch, 5, 6, 7, kick. Japp, vi tar bara det en gång till. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, touch, 5, 6, 7, kick. Nu ska vi kicka med den andra foten på den andra diagonalen. För att göra det så måste vi sätta ner, korsa över, ta ett steg. Och så kickar vi på den andra diagonalen. Och sen gör vi en behind side cross med paus. Behind side cross, paus. Så den åtta var ju att vi stod från kicken i den första. Så gör vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Paus på nummer 8. En rumba box framåt på vänster fot. Så vi gör sida ihop fram, sida ihop bak i den tredje åtta. På tacklarna 1, 2, 3, paus, 5, 6, 7. Paus. Rakt åt sidan på 3 steg och sen står det i beskrivningen ska göra en rockvändning en kvart. Jag ska översätta det till ett sailor steg, vänd en kvart. Det vill säga sida ihop, sida, paus, vänd en kvart. Lite lättare att få med fötterna där nämligen. Så den åttan på räkning blir 1, 2, 3, 5, 6, 7. Ni märker att det är paus på 4 och 8 för det mesta. Vi fortsätter framåt. Två stycken shuffle-steg rakt fram. I och med att det är latin så blir det lockt shuffle-steg. Så fram, lockt, fram. Fram, lockt, fram. Mambo coaster. Så mambo steg på vänster. Coaster steg på höger fot. Bak, ihop, fram. Ta de två åttorna på räkning. Efter att vi vänt oss om så går vi lockt shuffle-steg på vänster på 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3. 5, 6, 7. Nu börjar det bli jobbigt. Nu börjar det här vara slutet också. Den sjunde åttan. Step turn steg, full turn runt. Step turn ett halvt. Så steg, vänd, steg, paus. Full turn runt innebär att vi sätter höger bak, vänster fram, höger fram. Och tar oss ett helt varv runt. Vi tar den åttan på räkning. Börja på vänsterfoten med step turn steg på 1, 2, 3. 5, 6, 7. Hur har vi det med balansen egentligen? Sista delen. Steg, paus, steg, paus, steg, paus. Stamp står det i beskrivningen. Så vi gör steg, paus, steg, paus, steg, paus, stamp. Trampa ner där också så vi får tyngden på höger. Så vi kan börja om på vänster fot. Det innebär att den sista åttan blir då börja på vänster fot. Steg på 1, paus på 2, steg på 3, paus på 4, steg på 5, paus på 6, stamp på 7, paus på 8. När jag dansar lägger jag in klappar på varje paus också, det kommer ni märka sen. Nu tar vi hela den första vägen av bossa nova, tyngden på höger. 5, 6, 7, 8, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3. 5, 6, 7, 1, 2, 3, vänd på 5, 6, 7, shuffle, 1, 2, 3, 5, 6, mambo, 1, 2, 3, 5, 6, vänder på 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dansfärdig för att börja om efter pausen på 8. Vi tar den till lite musik och jag tänker bara för att det är roligt så tar vi den till låten som dansen är gjort till. Vi dansar till Blame It On The Bossa Nova i original med Jane McDonald. I was at a